Men det finns en annan lära som också sänker Guds folks vaksamhet. Och det är läran att vi ska uppryckas på skyar innan vedermödan börjar. Innan allt det här eländet sätter igång. Och då är vi redan borta. Jesus säger att hans återkomst är som blixten som lyser från ena horisonten till den andra. Och skriften säger att uppryckandet ska inte ske förrän efter de dödas uppståndelse. Först ska de döda uppstå. Sedan ska vi som är kvar ryckas upp på skyar, står det. Och vi kikar i Bibeln, när uppstår de döda? Jo, de uppstår efter vedermödan. Därför att om vi säger så här att ja, vi ska ju inte ännu inte vara med på det här. Då är det ju lite konstigt, varför varnar Bibeln gång på gång på gång på gång för de falska profeterna? Om vi ändå inte kommer att se dem. Om vi redan är bortryckta då. När vi kikar lite grann i kyrkohistorien och letar efter var kommer den läran ifrån? Hur länge har den funnits ibland Guds folk? Så kan jag säga att så långt man idag vet så formulerades denna lärosats, denna tolkning av första Thessalonikerbrevet 5 av en jesuitpräst från Chile i slutet på 1700-talet, 1790-någonting, gav han ut en bok med denna lära i. Den översattes till engelska någonting i stil med 1804, 1805, 1806, någonting sånt där. Och via en profetissa, en ung skotska som heter Margaret MacDonald, svampades denna lära upp av den berömde bibelläraren John Nelson Darby, Plymouthbrödernas grundare och splittrare. Och från honom har den sedan smugits in i mycken kristenhet världen över. Urförsamlingen kände icke till denna lära. Guds folk århundrade efter århundrade inte hört talas om den. Darby skrev i själva verket ett brev till en av sina goda vänner att vi måste introducera denna lära med en viss försiktighet eftersom den är ny. Om jag minns rätt var det brevet daterat 1834, men jag kan minnas fel för jag hade dåligt sifferminne. Jag tror det var så. Herren kommer att bryta all mänsklig kraft. Inte genom någon människas styrka eller kraft ska det ske.